X-Gaming TV presenteras av Qpad, Samsung, Kaspersky och Fragbite. Miguel Bonnet, mer känd som Quick, har ju varit ifrån gaming-scenens professionella sida ett tag, men vi hittar han här på DreamHack. Miguel, vad gör du nu för tiden? Vad jag gör nu för tiden? Det var en bra fråga. Jag mångsysslar. Jag håller på att utbilda mig till mental tränare, så jag är diplomerad. Jag jobbar på Fryshuset med ungdomar som samtalsledare med ett projekt som heter Din Bror. Jag håller på med musik, ska börja släppa min singel ihop med musikvideo nu i höst. Och sen håller jag på med mitt eget företag, så jag håller på att starta igång det och lite andra projekt. Och så jobbar jag ihop med SVT som programledare här på DreamHack. Du nämner ju en hel del, alltså ett brett intresse. Är det någonting som har liksom skapat den personen och den figuren du är idag? Känner du att du har gjort rätt val på vägen? Absolut. Jag har alltid varit en som sysslar med väldigt många olika saker. Sen har intressena självklart flyttats i fokus. Men i dagsläget så är jag inte gamer som jag var förut när jag var väldigt inne på just CS-biten. Men det har ju skapat mig idag. Jag har alltid varit en person som gillar att bolla med många bollar samtidigt i luften och utveckla mig brett liksom. Inte bara fokusera på en grej. Men det är samtidigt utmaningen ibland att hitta fokus och kunna lägga 100% på någonting. Så att det är lite där jag står idag och försöker hitta det. Men jag har alltid älskat att göra många olika saker liksom. Det är det som gör mig till den jag är också. Nu när du är här på DreamHack och ser så mycket fantastisk e-sport, saknar du någonsin den här adrenalinen du hade när du var på absoluta toppen? Absolut, speciellt när man tittar på så här tävlingar som när man ser på SK eller Fnatic och Mymo och grabbarna, och det är som mest intensivt och de är i de här klutschrunderna, de här sista rundorna, en mot två, en mot tre och spännande rundorna, och man märker intensiteten, då saknar det väldigt mycket för att jag är en tävlingsmänniska. Men samtidigt så har jag lagt hela den här världen bakom mig på ett sätt när det kommer till tävlingsbiten. För att jag har gått vidare med så många andra grejer. Men det kommer alltid ligga där varmt om hjärtat när man står och tittar på det. Så känner jag alltid, oh, det skulle jag också vilja köra nu. Men jag får gå vidare. Vad är det du gör här på DreamHack exakt? Kan du förklara lite mer i detalj? Ja, vi sänder via SVT då, på SVT Play. Tjena. Och vi kommer sända live för de fyra stora finalerna i HON, Super Street Fighter, Counter-Strike och Quake Live. Så att jag är programledare, vi sitter i studio och kommer sända live söndag, måndag från 5:30 ungefär fram till 11 på kvällen. Så att jag sitter där och bollar med kommentatorer och gäster och expertkommentatorer och sitter där och bara har det trevligt. Vad härligt, kommer vi få se dig i några mer e-sportprojekt framöver? Det hoppas jag. Jag har alltid haft min fot inblandad liksom. Jag har jobbat med väldigt många olika företag, bland annat Qpad när jag reste runt i Europa och kört one-on-one, och nu senast när jag åkte runt i olika butiker ihop med EA, Samsung, Nvidia och Qpad. Så att jag kommer nog i fortsättningen förhoppningsvis fortsätta med det här projektet på förhoppningsvis kanske också i lite större grad än bara DH, vinter och sommar, utan kanske lite övriga. Men jag kommer nog alltid ha min fot inblandad i det, i och med att jag har ett namn, jag har en personlighet och ett intresse att få gaming och e-sporten att växa. Så det tror jag definitivt. X-Gaming TV presenteras av Qpad, Samsung, Kaspersky och Fragbite.